Och vi går över till Filip Fastén, sista köket. Det diskuteras alltid om det är bra eller dåligt att gå ut först eller gå ut sist. Vad tror du, Filip? Är det färdigt eller gå ut sist? Sist ut, mer smaker. Mer mat, man äter mer mat. Först ut. Ja, jag vet inte, mat, alltså, det där är att vända och vrida liksom på det. Men jag gillar att gå ut sist. Får man se när alla de andra håller på innan här. Kan man kanske skaffa ett lugn. Ja. De har ätit massa mat ju, givetvis. Men de kanske kan få en chock då av den här perfekta avslutningssmaken. Exakt, där satt den liksom. Det vet man ju inte. Vi får se vad de tycker, juryn. Det är alltså 26 stycken olika personer som kommer döma maten idag. Så att vi kommer få bredd på bedömningarna. Och det är då hälften dömer ankan, hälften dömer skrejen. Och sen har vi en jury, ett jurygäng till som bedömer hur de arbetar i köken. Och det är de som är framför köken just nu. Ja, vi har Jonas, Magnus och Kajsa som går runt framför köken och tittar hur kockarna och kockeleverna jobbar. Hur man tar hand om råvaran och hur väl man hanterar allting i ordning och organisation. När Filip tävlar i semin så valde han häst. Det var lite spännande. Lite annorlunda råvara. Ja. Men väldigt rolig råvara. Ja. Utmanande råvara kan man också säga, arbeta med. Och jag kommer ihåg då, Filip, vi pratade med dig i Växjö. Då var det en kvalitet på biffen där. Sen så i sista chansen så hade du fått tag i betydligt bättre. Exakt. Och då kom verkligen hästbiffen till sin rätt. Det är då den kommer fram i sin karaktär och då, ja, utan att bli mjäkigt. Det var ett, alla vi tycker att det var ett vågat beslut och det funkade jättebra. Du är i final nu och du håller på med din anka. Du gör korven här lite speciellt. Johan, han gör ju korv också fast han använder lammfjälster, där du använder halsen. Ja, jag vill gärna använda allt som man får där. Jag började faktiskt med att tillaga en ankan att låta halsen sitta kvar och fylla den och sen steka den. Så allt fett som blev över så hävde jag upp i en kastrull och så satte jag ankarna med halsen ner i fettet. Vilket blev att de konfekterade och tempade brösten när man bakar av det i ugnen. Men fram och tillbaka tog jag bort den till slut. Men använde jag samma teknik, ankfett. Steker hårt, sen konfekterar den. Försöker få en krispig. Och kommer man få en skiva då av den här korven? Ja, det kommer bli en peng, liksom, en slant. Du gör ju också då en apelsinsås. Du smaksätter lite annorlunda där mot övriga. Du använder Campari. Du får en viss bitterhet från den, kan jag tänka mig. Det är mycket bitterheten jag vill få fram i Campari. Därför bara i slutet, några droppar. Höjer upp det. Skickar upp den. Blodapelsin, kryddnejlika, stjärnanis. Mm. Får mer kryddighet. Hela rätten är byggd liksom, enligt mig på smakerna. Blodapelsin, pistage och grönpeppar. Mm. Vilket är tre goda smaker. Härligt. Garnityren. Hur har du tänkt där? Garnityren får in ett arbetad garnityr. Men framförallt är goda. Så potatisen, rosta potatisen i ugnen. Gör en puré på det. Svarvar potatis som man ångar av som man får som en pastaplatta. Och sen gör som en liten cannelloni som man kan säga fast helt i potatis. Smakar upp potatisen ganska rikligt med miso och rostad vitlök. Bara för att höja potatissmaken i det hela. En lite millefeuille på spetskål, pistagenötter. Och avslutningsvis en krispig fylld lök. Lättrökt också. Mm. Vilket är egentligen, man kokar den i en gul lök, gräver ur innan mätet, gör en pre på det, röker det, sätter tillbaka det i löken, panerar den och friterar den. Mm. Inte enklare. Inte lättare än så. Spetskålen blir en liten tusenbladare. Ja. Millefeuille, tusenblad, franska. Baka den i sous vide, alltså i vakuumpåsen med lite kummin och smör. Och sen bara stansar med en stansring helt enkelt så man får ut runda brickor. Och sen varvar jag den med rostad spetskålspuré och den bakade spetskålen. Mm. Så toppar allt med lite hasselnötter, en blanchad skiva av spetskålen och även lite yoghurtpulver för att få in lite syra i det hela. Mm. Kan det bli bra. Och sen då slutligen så är skrejen. Ja. Vad har du för...
strategin när det gäller skrejrätten? Ja, men skrejrätten var att få allting att smaka gott och höja de råvaror man har som skrej och pinningsmusslor. Två väldigt, väldigt roliga råvaror att få framförallt. Men jobbar ju lite annorlunda. Använder fjällen från skrejen och friterar. Gör det krispigt. Huvudet röker och gör som en brandad. Som en klassisk brandad är det ju inte. Utan man gör in på rotceller och lite vispade äggvita med gräddfil. Och de rökta kinderna då. Mm. Bakar fisken i en liten torkskåp till och med. Värmeskåp, torkskåp. All right. Du får en rätt textur. Okej, Filip, kör hårt.